Då ska vi ta och kika in om X30 och SP500. USA ligger på nollan kan man säga. Det är plussar och minus till från just nu då. Och klockan är runt 7 här då. Men det är den 12:e i 9:e. Vi går in direkt i OMX30 här nu då. Vi gör så här. Vi kör först. Hiken är ju fortfarande röd. Inga svansar ner till kan man, eller upp till kan man säga. Men här blir ju svansar upp till och ner till. Det är en osäkerhet med high energy. Det ska ju vara exempel som här att när det trendar på uppåt, när det är grönt, ska ju det bara svansar upp till. Och här ska det bara vara ner till nu då. Så vi får se vad som händer. Så när vi gick ju över 16:30 där. Men vi ska kolla in det snart. Line charts. Vi har inte gjort någon lägre botten än den close där. Så... jag har kvar datum 7 i alla fall. Candlesticks, vi går in i 15 minuter här. Där vi gick över den 16:30 där då. Och skulle en exempel nu vända på uppåt nu då och ta ut den toppen, då har vi ju kanske en trendväxling. Så nej, man tittar 21 punkter. Det är ju lite nice. Vad var det så? Det var 18 och det var 19. Och så har vi 19, 18. Yes. Vi tar och så kolla lite vad EMA 20 pekar lite fortfarande uppåt där. Så vi får se vad som händer. Tänkte vi så gå in och kika på SP500 här. Vi hade ju en väldigt fin grön dag imorgon. Eller igår det var det ju. Jag pratade om att får vi en... ja, helst stängning över den 28.92 där. Då kan jag tänka mig att vi ska vidare uppåt. Annars kan det bli en väldigt fin bull trap här också. Jag är lite inne på att det kanske är någon typ av ABC. Jag hoppas på att det ska gå ner mot EMA 50 där. Men det är vad jag hoppas på. Och det kan vara så att det kanske går sidledes. Bryter ner en snabbis och så vänder på. Eller om det bryter uppåt. Vi får se. Men det är lite... om vi gör så här att... om det här skulle vara en ABC-rörelse exempel. Alltså, vi tar det från stället. Då ska ju C vara lite längre än själva A-vågen. Alltså ABC nu då. Nu har jag tagit den här längden och lägger man till EMA 50, så alltså då är ju den zonen där kan man säga på den längden på den vågen. Så vi får se. Men det känns som att det här är något typ av A, B, C. Men det är vad jag tror i alla fall. Men sen kan man ju också ta om man mäter den längden och lägger ner den på den då. Och sen tar man då kommer EMA 100 i den zonen där. Och tar ut den botten, det vore ju väldigt också snyggt. Jag kommer även EMA 200 också här. Men ja, vi får se bara vad som händer. Det är när jag pratade om att den gick ner mot den här utbrottsnivån som är all time high. Och att det skulle typ bounce och så bara dra iväg vidare uppåt. Det blir för lätt. Så det är väldigt snyggt alltså att det gappar ju ner, kommer in köpare. De här gappar upp och stänger på
på rött kan man säga då. Här har gapar ner igen och det trycker på en jättefin grön stapel. Frågan är om det kanske är så att det är jättemånga. Man kan tänka mig så här, när vi stängde på rött där, kan jag tänka på många gick ner för nedgång. Och vad händer? Ja, de sätter sina stoppar troligen ovanför här. Och sen dagen efter, det gappar ner, trycker på upp och stoppar ut alla. Många vänder för uppgång. Vad så händer dagen efter? Det typ händer ingenting ungefär. Det är ju så där, alltså, det är ju väldigt snyggt spel, både psykologiskt och att lura av alla alltså. Så men det är det, trenden är fortfarande uppåt, högre toppar bottnar, så alla pullbacks, ja, exempelvis ner mot medelvärden eller även om skulle gappa ner på dagen typ så här, så är det ju alltså köpvärt. Så skulle det exempel stänga ovanför den dagen där och att torsdag blir rött exempel, då menar jag att vi får in datum 12. Det är lite sant här också att vi steg inför datum 12 här. Jag har lite där i bakhuvudet exempel att det kanske blir någon typ av reaktion. Men tolv, ja, det är elfte, tionde. Hade vi mer någon tolfte här? Ja. Ja, men det här var ju väldigt snyggt. Datum 7 och det är sjunkning för datum 7 och det blir reaktioner. Så vi tar bort det. Men det är också väldigt snyggt. Det blir rött och så blir det en grön kan man säga stapel. Många kanske går in och köper för uppgång, går ur nu vid den stängningen där och köper för nedgång, därför blir en röd hajken. Och nu idag nu då, troligen så blir det ju en grön hajken. Folk går för uppgång. Väldigt snyggt spel, följer av massa. Så vi får se. Men det är vad jag tror att vi ska ner till en sväng, ner mot den här trendkanalen med 1,50. Men det som jag säger, det hoppas jag på i alla fall. Så kan kika in lite på volym, allt intressant, men det också kan också betyda ingenting. Som exempel här har varit mer säljvolym ner och så. Jag kan kika in på Ultimate. Som här nu då, fick en datum 11 där och 11 där. Om det vänder ner där, vi gör så här. September, det är också väldigt snyggt. 12, 11, 11, 11. Vi har inte haft 11 och mer. Jo, det är också. Ja. Jag nöjer mig så hörs vi imorgon. Så får vi se vad som händer här nu då. Yes, bra. Hej svejs.